Och er folket, nu är jag på väg till tomthuset här, genom den här snöbeklädda stigen här. Ja, så ser det ut. Ska vi inte hälsa på tomtefar som bor här inne nu under julen här på det här. Ja. Så nu är vi på mig. Vad tycker ni om granarna? Thank you.